Glada miner på Stockholmsbörsen som är upp 1,5%. Viveka Bergman Romander på Nyhetsbyrån Direkt. Vad är det då som drar börsen idag? Ja, framförallt bankaktierna agerar draglok idag, men även till exempel oljeaktier och verkstad går bra också. Sen var det i USA igår den största uppgången på ett bra tag, och den uppgången har fortplantat sig också till de europeiska börserna. Efter stängningen igår kom Apple också med en rapport där både resultat och omsättning för det första kvartalet, som var den period som de redovisade, var bättre än väntat. Men däremot så kan man se att bolagets prognos för det andra kvartalet låg under konsensusförväntningarna. Gårdagens raket här hemma var ju Ericsson. Hur går det för aktien idag? Ja, den aktien är något upp idag, men det är ju inte alls i den härad som var igår, runt 12%. Efter då den tidigare lagda och oväntat starka rapporten från Ericsson som kom igår, så har rekommendationsändringar och riktkursändringar strömmat in från analytikerna, och de flesta har justerat uppåt. Mjukvarutillverkaren Ork har kommit med rapport idag. Just det. Den var några miljoner. Resultatet var några miljoner sämre än väntat. Det ser väldigt mycket ut om man tittar i procent, men det var några miljoner det handlade om. Aktien stiger ändå. Det kanske kan bero på att utdelningen, den lämnades oförändrad, men analytikerna enligt deras snittprognos hade räknat med en sänkning av utdelningen. Och så uttrycker sig Ork ändå ganska positivt om 2009. Får vi se om de får rätt då. Andra sektorer som går bra idag? Ja, det är verkstad till exempel då. Det är typiskt liksom cykliska branscher som går bra idag. Bank pratade vi om, ja. Oljesektorn också. Oljepriset gick ju upp rejält igår. Idag är det lite mindre rörelse. Så vi kan se att flera av oljeaktierna klättrar uppåt. Och medan däremot lite mer ocykliga aktier som till exempel AstraZeneca har en lite sämre utveckling idag. Och vad händer mer under dagen? Framförallt är det ju Nokias rapport som vi ser fram emot, som kommer klockan 12 idag, och där är förväntningarna ganska lågt ställda eftersom de redan har guidat för det fjärde kvartalet och gjorde dem i december. Sen kommer också några amerikanska rapporter, till exempel Microsoft, och en del statistik, bostadsbyggande och den här veckovisa siffran över nyanmälda jobbsökande som man brukar rikta intresset mot. Ja, vi ser fram emot det. Tack ska du ha för att du var med oss, Viveka Bergman Romander.